Vart är jag? Här är jag, tror jag. Men jag kan ju göra så att jag går in på min level 40, min Braves kan jag ta på det. Just a little light stalking. Min SMG eller någonting, om du har lite sprayar. Nej, jag har ju mina assault rifle med 90 skott i magen. Den gör alltid jobb. Det är bara att accuracy inte är så jävla fire på honom. Han är där borta va? Han är på mig alltså. Han tvingar slå i pallar, så jag. Åh nej! Vi ser det här, Robin. Back, jag sitter och kollar på annat. Ja, jag sitter och kollar på Robin så blir jag... Oj! Jävlar vad fort ljudet kommer. Ja. Han just lade bara, börjar bli jobbig. Ja, tänkte den i 5 minuter ska vi fram. Jag har sprungit och letat. Ser du det här eller? Håller ni fortfarande på? Ja! Nu får jag inga skrishes bara för att... Det är så skönt. Nej! Alltså! Där gick den ut! Catch it, bitch! Nej. Alltså! Jag höll på så länge! Nästan hela hans T3! Jag har en break, va? Jag visste. Jag visste. Det var nå. Ja, jag hittade en totem. Brinnande totem. Ja, han kommer. Hon har inte ruin. Hon har inte ruin. Va? Det är... AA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 A
inte runt. Va? Nej. Ja, jag ska ner i källaren och hämta en lila ficklampa. Hon springer. Hon skiter. Åh! Nyckel. Lapis lazuli fick jag här och grejer. Jag ligger på ball. Please no! Oh my god! Oh! Nej Lori, inte den här vägen. Lori, ditt jävla si- Jag sitter fast! Hallå! Robin! Du sitter fast! Det här var det fulaste jag sett! Det var inte ens mening att blocka dig! Vända mig! Vända mig! Nej, he's picking him up now. Du är med dig. Ja. Bye bye. D-strike and then metal man. I'm never getting value from my. What is it? Why is he saying no? Easy. Nah, I still have my dead run out of. Do you? Yeah. I do. Forgot about it. Bye! Have a beautiful time! There is no way, dude. Oh, that is some satisfaction! Okay! Undrar ifall det är Iron Maiden. Det var fan på hittehåret alltså. Nice. Ja. DC bara. Bara ta DC, ja. Hon är fan blind. Hon är så jävla blind DC, alltså. DC, jag bara delar lyggen. DC, jag har pekat på dig. DC, ja. DC, ja. DC, ja. DC, ja. Vi gillar inte dig! Det finns en aning om varför vi skickar upp dig! Dö! Our 4% use D-strike. You finish gem, I have adrenaline, we get out. Alright? Okay. That's the thing though. I'll go for the save, I guess. You what?
Oh, Hatch is here. Effortless, just... Hey, grab me. Nay! Chaos, why do you... Oh, dec- oh, I see now. The blind. The blind. Sorry.